Här har vi ju en häst som innehåller en sån här mjukgörare, en ftalat som heter DHP. Och den är ju förbjuden i leksaker. Det är ju barn som ska leka med de här leksakerna och man vill ju tänka sig att det man ger till sitt barn är säkert. Förutom hormonstörande ftalater är plastleksaker som kan påverka pojkars fertilitet hittade Kemikalieinspektionen produkter med klorparaffiner som misstänks vara cancerframkallande. Vanligaste felet var annars för höga halter bly i tekniska prylar. Hos 16 av de 19 testade företagen innehöll varorna så mycket farliga ämnen att myndigheten har gjort en anmälan till åklagare. Vi vill ju att de ska arbeta med frågan ännu mer än vad de gör idag. Att de ska liksom ta ännu mer stickprov för att säkerställa att det de sätter ut på marknaden är säkert. Det är ju upp till företagen att se till att sådana här ämnen inte finns. Bland de företag som har anmälts finns Jula, Biltema och Dollar Store. För att komma till rätta med problemen har nu några av företagen valt att köpa in instrument för att kontrollera farliga ämnen i varorna. Vi ställer tydliga krav mot våra leverantörer, vilka lagar och regler som gäller. Och sen så har vi beslutat att köpa två såna här röntgenutrustningar, XRF-scanners, som Kemi också använder. Och vi har placerat både i Asien och på centrallager i Sverige då, för att säkra att det aldrig ska hända igen.